Media Sverige gäller, och vi ska faktiskt över till en person som heter Janne Josefsson. Det är dags för Uppdrag granskning. Välkomna hit till Almedalen. Vi sänder ju normalt sett debatt härifrån, men ikväll så har vi ett extra insatt Uppdrag granskning med anledning av att vi ska titta närmare på vad som sker här i Almedalen, det som många kallar för demokratins högborg. Men vad händer innanför de här murarna egentligen? Jag kan avslöja att varje kväll så ordnas en slags politisk show som heter Efterfrågat. Och programledaren är den här mannen, Lars Adaktusson. Han kallar sig journalist men har i själva verket aldrig satt foten i en dörr som håller på att stängas. Och vi har Sivert Öholm i studion. Du har jobbat mycket med utfrågningar. Vad är problemet med Lars Adaktusson? Problemet med Lars Adaktusson är att han ställer kritiska frågor och det skapar en, så att säga, obehaglig stämning. Mycket fasansfullt. Man använder sig också av ett koncept, kan man säga, som de kallar för humor i den här showen. Det är chockande, och Peter Wahlbeck, du har jobbat som komiker i många år. Vad säger du om det du har sett? De är så jävla dåliga, va? Ta till exempel imitationen av mig, va? Den låter ju som en gammal grammofon, ju, som de drar upp hastigheten på och sänker den hela tiden, va? David Batra här. Jag har också reagerat på Gabrielsens imitationer, därför att när han gör mig så låter det i princip som att han gör Leif Silbersky, och det är åtalbart. Och jag är faktiskt beredd att gå in och försvara mig själv om jag inte hittar någon bättre, förstås. Ja, hallå, Pelle Svensson här. Ja, det handlar naturligtvis inte om mig. Jag vill bara säga det när det gäller den här Efterfrågat showen, hörni, att det som är skandalöst och det som gör den så vidrig, det är att man släpper fram såna här rättshaverister som får uttala sig, ja, sådana som mig alltså, Pelle Svensson. Okej. Man använder sig av dessa imitationer, men det ger en ensidig bild. Förstår ni? Det är en ensidig bild. Man framställer någonting obehagligt på ett vinklat sätt. Oerhört vinklat. Och Marit Paulsen, du är upprörd. Jag ska börja tala om att kärringen... Kärringen reagerar på att man har en manlig imitatör. Varför får man aldrig se någon kvinnlig fägring? Det här är Gudrun och jag överens om. Ja, det är inget annat än en skandal. Att använda sig utav en manlig imitatör som säkert kostar 100 000, det är att bränna pengar. Men låt oss höra, varför kan vi inte få höra kvinnliga röster när vi ändå har haft en kvinnlig talman? Ja, det har vi faktiskt haft i Sverige. Och att det inte är tjejer i den här showen kan, ja, det kan få mig att börja tjuta. Som ni hör, ingen efterfrågar detta Efterfrågat. Och det enda rimliga nu, det är att vi alla lämnar det här tältet. Där är du, Josefsson. Det är du som ska lämna. Stick! Där ser ni ytterligare ett övergrepp på den avslöjande journalistiken, signerat Lars Adaktusson. Nu är det ert samvete som avgör om ni stannar i tältet. Tack för mig!